Det är första mars idag. Ja! Jag förlorar 15 dagar. Ja. Vill bara konstatera. Det är tisdag. Nu ska vi äta frukost. Och Liam har på sig en jättefin ny tröja. Och han är blyg. Gullig. Spännande. Ja, det blir så här lite. Men vet du? Nu ska vi äta frukost. Gott. Fattar ni att det här är utsikten vi har varje dag när vi äter frukost? Nu har vi ätit lunch. Och det var mycket godare mat än vad det var igår. Jag är så himla lycklig. Vi åt vårrullar. Och sen åt jag stekta nudlar med kyckling. För det är min favorit här. Det blåser rätt schysst, så vi får se om det... om vi hörs eller inte. Alltså jag känner att solen tar nu. Men det är så himla skönt för att vinden blåser så himla bra. Och nu kollar folk på mig för att jag går runt med en kamera. Men de trodde att vi skulle ha tuk-tuk. Jaha, nej men vi vill inte ha tuk-tuk. Jag sa nej, men jag vet inte om man förstod. Jaha, ja. Det här är livet. Nu ska vi gå och bada i havet. Med kontinuerlig uppdatering var ju aldrig någonting för mig, det har vi ju kommit fram till. Welcome to a pitch black Koh Lanta, Thailand. Vi är just nu på väg ner till, vi ska gå 10 meter steg till lobbyn och stranden för att wifi lite, för där är wifi som bäst. Vi behöver våran dagliga uppdatering om livet utanför Thailand. Och så ska vi smutta på lite god dricka. Det här är Smirnoffs hallonsmak. Gott. Det blir verkligen mörkt på kvällarna. Och jag önskade att ni kunde se vilken klar stjärnhimmel vi har. För den är helt otrolig. Nej, det syns ju inte. Det är bara lampor längs horisonten. Men alltså... men se en stjärna. Synd. Vi sätter oss i alla fall här. Precis vid stranden. Här har vi 4 stolar och chillar. Nice. 1 mars börjar lida mot sitt slut. Och nu ska vi sova. That's all. Jag tror att jag kommer äta lite chips innan jag går och lägger mig. Man kan aldrig få för mycket chips, barn. Kom ihåg det. Vi ses igen om några sekunder. Godnatt. Det är onsdag den 2 mars. Sending live from the pool. Klockan är 11:45. Ja, 10:12. Och klockan är strax 6 på morgonen hemma i Sverige. Jag har inte filmat så mycket idag för att det är mest bara... frukost. Alltså det är lite, vi gör lite samma sak varje dag faktiskt. Så det känns onödigt att filma allt vi gör. Which means I'm a really bad vlogger. But you know. Man vill ju inte skryta för mycket med att man är i ett paradis liksom och har det så himla bra. Hejdå. Hejdå Liam. Nej, jag är inte bajsnödig.
man smörjer in hårbotten, Liam. Ja. Så inte bränner hårbotten. Det är bra. Ja. Mamma, den och pappa. Hör du fågeln? Mm. Det låter tyst. Hur låter den då? Han bara, åh, en hona. Jag kan inte vissla så. Hello! Nu är vi på stranden och ska ta lite bilder i solnedgången. Och vi försöker ta så fort som möjligt för att den är verkligen på väg ner nu. And Rebecca is nowhere to be found, så vi får ta en bilderna utan henne. Ja. Ta lite bilder på dig. Men this is paradise. Visst mamma? This is paradise. This is fucking paradise. Och just det, jag skrev i sanden. Det syns inte. Jo, det syns lite. Sara hjärta mamma. Det här är vår paradrätt. Kyckling med cashewnötter och vårrullar. Gott. Ja. Yeah. Bra bild. Bra bild.